hit till njurmedicin på Danderyds sjukhus så kommer det varje år ett par barn med njursjukdom som flyttas över från barnnjurmedicin till vuxennjurmedicin. För att göra den här övergången så smidig som möjligt, så bra som möjligt för alla, så försöker vi att ha ett gemensamt överlämningsbesök. Och då kan vi här på vuxenmedicin berätta hur kontrollerna framöver kommer se ut. Och en stor skillnad när man fyller 18, det är också att journalen stängs för föräldrarna. Så föräldrar kan inte längre gå in i sitt barns journal och titta. Och inte se på några provsvar eller se när det är dags för nästa återbesök. Utan det är då den unga vuxna som ska ta ansvar för det här från den dagen som man blir kallad till njurmedicin på vuxensidan. Sen är det ju inte alls ovanligt att föräldrar är med i själva övergången och hjälper till och stöttar på det sätt som deras barn behöver. Men vi poängterar vid övergången att nu är det patientens eget ansvar. Så ett tips det är att tidigt försöka vara delaktig, som vi säger. Lära sig om sin sjukdom. Gå in själv i sin journal och titta på provsvar. Om man till exempel är transplanterad, då kollar man prover var tredje månad. Att man tar ett stort ansvar. Och det här kan man ju börja träna på redan när man är 15-16.